Ja, det är EMs andra match ikväll. Gick mellan Kovlan och Söråker där Kovlan var ofin att vinna med 1-0. Efter som jag tycker en mycket tveksam straff. Vad säger du, Victor Selander, tränare i Söråker? Ja, straffen ser jag inte. Men de säger att den är billig, men de kunde lika gärna haft en straff lite senare också. Så det jämnar ut sig. På så vis så är det nog okej. Ja, de vinner väl rättvis, men jag tycker ni står upp bra idag. Ja, det, idag är det väl defensivt som förra matchen tycker jag att det ser bra ut. Det är väl offensiva som är lite hackigt. Men ofta blir det, lägger man mycket kraft på defensiven, då blir det ju liksom lidande offensiven också. Ja, sen har vi, det släpper väl till alldeles för mycket målchanser. Kåran ska vi kunna göra både 2-3-0 i första om de har lite skärpa, tycker jag. Han gör några fina parader, det målvakten. Ja, du får uttala hans namn. Tava var jätteduktig idag. Ja, men efternamnet då? Ja. Nej, det var ju inte. Nej, det är Tava. Ja, men ni har någonting att bygga på i alla fall, känner ni, för femman. Ja, absolut. Det var jättemycket bra ungdomar som har gör sina första seniormatcher och gör det med bra huvud. Riktigt duktiga. Nyttigt att komma in och börja spela matcher så här tidigt ändå. Ja. Ja, det är lite tråkigt att de bara är 60 minuter, men det... Det är alldeles lagom, märker jag på spelarna här som ja, kommer av. Jo, absolut. Det har varit många byten, mer byten än vad jag hoppas på idag. Ja. Du har något mer att säga om dagens match? Nej, egentligen inte. Nej, men då nöjer vi oss så. Victor Selander, tränare i... Ny tränare i Söråker. Ny tränare, ja. Stämmer. Ja, då måste jag fråga. Hur kan du komma på att hoppa på det här då? Ja, läst som spelare eller? Nej, jag har ju varit skadad många år och har väl ändå velat hålla på med fotbollen ändå. Då dök det här upp när Sulan tyvärr hoppade av då. Så då vart man tillfrågad och då hoppade man på direkt. Ja. Ja, men det är kul. Vi håller ju i alla fall kontakten med fotbollen. Ja, precis. Ja, men då tackar vi för idag. Tack. Ja, tack.